För 365 miljoner år sedan så kom det en meteorit, en sten från rymden, och slog ner och skapade en krater på jorden. Det är inte den stenen som utplånade dinosaurierna, men det är den stenen som skapade Europas största kända nedslagsplats. Och spåren från den kan man fortfarande se idag genom att åka upp till Siljan i Dalarna. För där, om man ser på en karta, så kan man nämligen se spåren av den här meteoriten. Ja, jag har faktiskt fått in lite tittarfrågor om just meteoriter, asteroider och kometer. Och jag ska faktiskt berätta hur det är att landa på en komet, för det har vi nämligen svaret på. Och det kommer jag komma till lite senare. Men först så ska vi berätta om fallande stenar från rymden. Så nu kör vi! Vad är då meteorer för någonting? Meteorer, eller som de kallas när de är ute i rymden, är asteroider. Kanske känner ni till asteroidbältet mitt emellan Mars och Jupiter. Det är en väldans massa stenar som flyter runt där. Och ett tag trodde man faktiskt att det var spåren av en planet som aldrig hann byggas. Men man har lärt sig sedan dess att det inte var så, utan att asteroiderna mer är grundat genom kollisioner av större himlakroppar. Och alla asteroider roterar precis som planeterna runt solen. Eller i vissa fall så roterar de också runt planeterna. Och eftersom att de snurrar och har gjort det under en väldigt lång tid, så har de fått upp en ganska markant hastighet. Det kan liknas med jorden som snurrar runt jorden i 1600 km i timmen. Och många asteroider har också fått upp sådana hastigheter. Är man på en planet som till exempel Merkurius eller vår egen måne som saknar atmosfär, så ser den planeten ut som en schweizerost. Det vill säga det är hål nästan överallt från kratrar. Och det beror på att det inte finns någon skyddande atmosfär på de här himlakropparna som skyddar dem mot asteroider. På jorden däremot så har vi en tjock atmosfär, och de flesta asteroider som krockar med jorden brinner upp på vägen in när de möter atmosfären. Men vissa av de här asteroiderna som när de slår mot jorden kallas för meteorer lyckas landa på jorden och slå i marken, och det är då som de kallas för meteoriter. Förutom kratern vid Siljan så finns det flera andra kända kratrar om man tittar på kartan. Till exempel Yucatan i Mexiko. Och man tror också att det var den asteroiden som utplånade dinosaurierna. Dessutom har vi också Meteor Crater, som den så påhittigt har uppkallats, som ligger i Arizona, och den ser ut så här. Men en fråga man kan ställa sig är: hur stor meteorit skulle krävas för att slå ut mänskligheten som vi lever nu? Vi kan ge en ledtråd att jorden är ungefär 12 600 km bred. Så hur stor meteorit tror du då skulle krävas för att slå ut hela mänskligheten? 100 mil? 10 mil? 1 mil? Faktiskt så tror många att det skulle räcka med en meteorit på bara 1 kilometer. Om man bara tittar på jorden, som ju då är alltså 12 000 kilometer bred. 1 kilometer, det är ju bara som ett litet nålstick. Hur kan en så liten meteorit orsaka så att hela mänskligheten dör ut? Jo, för att om 1 kilometer stor meteorit skulle landa på jorden, så skulle den riva upp ett stort hål i jordskorpan, och det skulle skapa skogar som brinner hundratals kilometer från nedslagsplatsen. Det skulle kastas upp eldstormar, också hundratals kilometer åt vardera håll från nedslagsplatsen. Det skulle också kastas upp aska i himlen, vilket snart skulle täcka himlen på en stor del av planeten. Och det skulle blockera solljuset, så att värmen från solen skulle inte kunna komma in på jorden, och det skulle med tiden skapa att jorden blir kallare. En global nedkylning.
även om man är lite osäker att en meteorit på en kilometer kanske bara skulle döda några hundratals miljoner människor, så skulle man ändå kunna vara säker att om man hoppar upp till 8-9 kilometer i diameter av en meteorit, då kommer man garanterat utplåna hela mänskligheten på grund av att man slår ut möjligheten för solen att komma in och ge oss värme. Men tur som nog så är chansen att träffas av en så stor meteorit väldigt liten. I alla fall just nu. Men jag skulle vilja prata om någonting annat som kallas för kometer. Och det kanske ni vet vad det är. Faktiskt spännande, ni kommer alldeles strax få se en video som är filmad från ytan på en komet. Det är en väldigt spännande video, så att häng kvar så kommer ni få se den. Vad är då skillnaden på en komet och en asteroid? Ja, en asteroid är gjord av sten och metall, medan en komet är gjord eller består av is och stoft. Och medan asteroider har ursprung från solsystemets inre, så har kometer ursprung från solsystemets yttre, långt bortanför Plutos bana. Det är därför de är gjorda av is. Och kometer roterar också runt solen, men ofta så tar de liksom vägen från solsystemets yttre och svänger in och rundar solen innan de åker ut igen. Och det gör att deras omloppstid kan vara väldigt lång. Det är också på grund av att kometen består av is som gör att när den närmar sig solen så smälter isen och kastar ifrån sig en tusentals kilometer lång svans av is och stoft. Och det är just det som ger kometen dess karaktäristiska utseende. En av de mest kända kometerna kallas för Halleys komet. Och det är en komet som man har räknat ut kommer till jorden en gång vart 76 år. Den har liksom en väldigt exakt tidsplan som den följer. Och den har kunnat observeras i över 2000 år. Här till exempel så är en målning från år 1066. Och tittar man noga så kan man se på himlen. Där har vi Halleys komet avbildad. Känner du för att se Halleys komet så behöver du inte vänta. Du behöver vänta ganska länge. Halleys komet kommer tillbaka till jorden, men den kommer tillbaka år 2061. Så vad har vi där? Ja, det är väl 36 år om du har möjlighet att vänta. Då är det bara att spärra upp kikaren och ögonen och titta på Halleys komet. Men nu kommer vi till det mest spännande. Landningen på en komet som är gjord av mänskligheten. Det var 2014 när det kom en komet som, den har ett ganska långt namn, men vi förkortar det till 67P. Och när 67P passerade ganska nära jorden så bestämde man sig för att man skulle försöka landa en farkost på den och ta bilder och filma. Och det finns många problem med den saken. Ett stort problem är det här med vikt. För att på jorden är ju ens vikt baserat på gravitationen. Men på månen, som är 6 gånger mindre, så väger man också 6 gånger mindre. Det betyder att, ja precis, står man på jorden väger 100 kilo, så väger man på månen cirka 15 kilo. Men den här kometen, den är så liten så att om du väger 100 kilo på jorden så väger du på den här kometen som ett gen. Så tänk dig själv att du ska landa en farkost på en komet och den studsar lika lätt som ett gen. Hur 17 ska man få den att landa stabilt? Ja, det löstes efter 3 misslyckade försök genom att haka fast farkosten i själva kometen. Då lyckades man landa. Och man plockade fram filmkameran. Eller okej, det var inga människor där utan farkosten gjorde det. Men här är en video från hur det såg ut när de filmade på kometen. Som ni ser så är det liksom berg av is. Det är liksom väldigt stormig känsla och man kan fortfarande se stjärnhimlen väldigt klar. Svårt att tänka sig faktiskt, men det här är faktiskt den enda videon som har tagits på en komet. Så att
Det var det jag ville prata om idag. Meteorer, meteoriter, asteroider eller kometer. Lite saksamma, men nu vet ni kanske vad skillnaden är. Jag hoppas ni hade det trevligt. Det här var faktiskt lite av en tittarfråga som jag valde att besvara. Så att har du fler frågor så ställ dem i chatten nedanför, så lovar jag att jag ska försöka svara på dem så gott jag kan. Så att jag säger tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses nästa gång. Ha det så bra. Hej då!